Hej och varmt välkomna ska ni vara till den femte delen utav vår programserie om think and Grow Rich, det vill säga Tänk att Bli Framgångsrik, som den heter på svenska, av Napoleon Hill. I förra veckans fjärde avsnitt, den fjärde grundprincipen, så pratade vi om det här med specialistkompetens. Och varför det är viktigt att besitta ifall man vill bli framgångsrik inom något område. Men den här veckan så ska vi prata om det som kallas för kreativ fantasi. Som är den femte grundprincipen. Det som på engelska kallas för imagination. Det är ett mångfacetterat och svåröversatt begrepp, men i den här boken, det vill säga svenska översättningen, har man skrivit om det som kreativ fantasi. Men vad är då kreativ fantasi? Vad är det för dig? Ja, för att förstå vad kreativ fantasi är, då måste man förstå vad syntetisk fantasi är för någonting. Och man kan säga att vi människor, vi har det medvetna sinnet och det omedvetna sinnet. När vi tar in information genom våra fem sinnen, hörsel, känsel, syn och så vidare, då kommer det in. Och Mycket av det vi tar in, det hamnar i det medvetna. Men det mesta hamnar i det undermedvetna. Tänk dig själv om du är på en, en plats en dag. Det kan vara en brottsplats eller en annan plats. Det mesta av det du tar in där det minns du inte om du någon skulle be dig att berätta om det i efterhand. Men för att minnas detaljerna mycket av din information du tog in då kanske du behöver hjälp av en hypnotisör som får dig att gå in i ditt undermedvetna sinne. Och man kan säga det är därifrån, skulle man kunna säga, som den kreativa fantasin kommer. Den syntetiska eh, fantasin, den, eh, det är när du får fram idéer, tankar, inspiration. Eh, men då hämtar du den kunskapen ifrån ditt medvetna sinne. Det är du medveten om. Medan den kreativa fantasin, den hämtar du då från ditt undermedvetna. Man kan säga att det undermedvetna är som en sändare. Och det tas upp då utav den kreativa fantasin. Det är när du kommer på, ah, sådär ska vi göra. Och du vet inte riktigt var det kommer ifrån. Så därifrån kommer då den kreativa fantasin. Det kan man ju nästan höra i namnet, kreativ fantasi. Det vill säga, kreativitet det kommer ju från det undermedvetna. Så fantasin som kommer från det undermedvetna, helt mm. enkelt. Ditt bidrag till Svenska Bok och Mediamässan är viktigare nu än någonsin. Frihetsnytt är Svenska Bok och Mediamässans tidning. Vi behöver få minst 1500 prenumeranter innan årsskiftet så att vi kan få beviljat pressstöd. Vilket ger möjligheten för Svenska Bok och Mediamässan att kunna fortsätta expandera. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Och För 45 kronor i månaden så kan du hjälpa Svenska Bok och Mediamässans kamp för yttrandefriheten. Och eh, författaren säger att kreativ fantasi är medlet genom vilket begäret ger sin form, gestaltning och eh, verkan. Kan det vara så? Mm, hur menar du då? Kan du förklara? Jo, det vill säga att eh, en starka begär blir anta en viss form eller skepnad tack vare den kreativa fantasin eller fantasin som kommer upp från mm. ditt undermedvetna. Jag kan ju säga så här att eh, om, om, om man tänker sig vårt minne, så har vi ju eh, minne som är mer på ytan. Och sen har vi minne som är mer på djupet. Det där minnet som är på djupet det lagras i form av bilder. Och, och det kan vi få upp ibland och när vi drömmer eller om vi går till en sån här hypnotisör eller någonting. Vi, vi, går, vi hamnar i ett, i, ett, i ett läge, i ett stadium där vi kan hämta hem det som finns. Men det ligger lite mer svåråtkomligt. Men i det medvetna sinnet eller Eh, vår, vårt minne. Det, det kan vi hämta upp direkt. Som om jag frågar dig vad gjorde du igår klockan 17. Då kommer du förmodligen ihåg det. Men om jag frågar dig vad du gjorde för en månad sedan på lördagen. Då behöver du kanske tag på dig att hitta det. Men det finns fortfarande i ditt medvetna eh, minne. Men eh, när du behöver gå, få hjälp att gå in i det undermedvetna. Då är det någonting som ligger djupare i dig. Och, och när du tar fram en sån här bild, som du har inom dig, då skapar ju det en eh, tanke. Eh, skapar en känsla. Och sen handlar du på den känslan. Eller att du ser någonting. Du eh, ser en hund, och då skapar det en känsla, som skapar en handling, kanske. Och eh, här vill ju han då på något sätt visa, eller det du tar upp här, en koppling mellan den kreativa fantasin och handlingen? Att det vill säga, att det finns en koppling mellan de två? Skulle man kunna säga att den kreativa fantasin aktiveras av dina sinnen? Det vill säga att eh, Du kanske känner vissa dofter, du känner på vissa saker, de känns på ett speciellt sätt och då kommer det här gamla minnet upp från något som du kanske inte kan komma ihåg med hjälp av din syntetiska fantasi, men som den kreativa fantasin aktiverar. Jag skulle säga att den kreativa fantasin det är den fantasin som, du, som kommer från det undermedvetna. Och det är, då, det är då du tar fram alldeles nya saker. Många stora kända uppfinnare de har just um, använt sig av sin kreativa fantasin. Tänk ett barn som sitter och leker. De skapar världar som inte finns och omöjliga figurer och allt vad det är ur den kreativa fantasin. Och jag skulle säga att vi har mycket mycket större fantasi rent allmänt sett, men framförallt kreativ fantasi när vi är små. Och det här är någonting som samhället tar bort en hel del. Jag menar, i början av livet då har vi väldigt svårt som, som små att, att följa strukturer och, och en viss väg. Vi, vi är väldigt spontana och impulsiva. Men sen lär vi oss att sitta i skolbänken, vi lär oss att följa strukturer vilket också gör att fantasin blir lidande. Man brukar ju prata om att vi använder, tyvärr, lite för mycket den ena sidan av hjärnan och lite för lite av den andra. Vi använder för lite utav vår fantasin. Fantasin är oerhört viktigt Och där är framförallt den kreativa fantasin oerhört viktig. Skulle man kunna krasst säga att vuxenvärlden förorenar många barns sinnen med just det här, för mycket av det fyrkantiga, strukturella tänkandet och kväser fantasin? Alltså både och. Det är klart man kan säga det men för att uh, fantasi och, och sånt ska komma till nytta så måste man ju klä in den i någon form av struktur. Annars så, det blir liksom oftast inte verklighet av det. Men uh, naturligtvis, på ett sätt så kanske det blir lite för mycket av det i samhället. Man uh, låter inte elever och barn uh, Ja, sticka av på stigen och undersöka och bryta mot normerna. Vi pratar ju väldigt mycket idag om att vi är ett samhälle som, där man ska kunna bryta mot normer och göra annorlunda och vara annorlunda. Men det vet ju alla som insatt att det är inte fallet. Det är precis tvärtom. Vi har nog aldrig haft ett samhälle som är så intolerant som det är idag. Eh, därav begreppet eh, det politiskt korrekta. Utan det är egentligen bara det som makten anser att här får man vara politiskt inkorrekt och bryta normer som är okej. Okay. Och skulle man, nu spånar jag lite här, men skulle man kunna säga att en av huvudanledningarna bakom många av 1800 och 1900-talets stora uppfinningar, de här omvälvande tekniska uppfinningarna, stora verken som skrevs till exempel, som var många fler per capita då än idag, beror på att man, institutionaliseringen genom skolvärlden och inte hade gått lika långt då, det vill säga att det fanns inte samma kontrollmekanismer att kontrollera barns tankar och handlingar på samma sätt som det gör kanske idag, de sista decennierna. Det har jag tänkt mycket på. Utan tvekan så beror det på den kreativa fantasin och att de här människorna har kunnat frambringa den. Det är orsaken till att vi befinner oss så långt fram i utvecklingen som vi gör idag, rent tekniskt. Men jag vill också säga det till lyssnarna här, att, eh, ni kanske tycker att det här är lite knepigt att begripa och förstå. Och det säger även Napoleon Hill i den här boken att eh, det här är ett begrepp som är mycket svårt att förstå. Och han säger också i slutet av boken att har du mycket rädslor inom dig då blir det ännu svårare att förstå det här begreppet. Så det är inget lätt begrepp, men ett väldigt viktigt begrepp. Och det är därför vi tar upp det. Ett mycket viktigt begrepp. Och det är, kan man säga kanske, ja, en av de två, tre viktigaste principerna och viktigaste begreppen i hela boken. Den kreativa fantasin. Och ett annat sätt att beskriva den är egentligen att du tänker att när det plötsligt bara kommer upp en idé, en tanke, en lösning på någonting och du vet inte var det kommer ifrån. Det är en stor skillnad mot att du går in i ditt huvud och letar efter, ja men jag skulle kunna göra så, och sen tar jag det där och det där. Och så hittar du på en lösning. Men här är det som att det bara ploppar upp så här. Och eh, det är då, då är det en konsekvens utav den kreativa fantasin. Kommer från det undermedvetna sinnet. Ja, på, lite, på tal om det här du pratar om, det här med att kreativa fantasin är särskilt stor hos små barn. Jag hade ju själv ett sånt minne när jag var barn. Mm. Det här kan låta som en väldigt absurd liknelse, men jag fick en verktygslåda när jag var fyra år. Det är ett av mina tidigaste barndomsminnen. Med en sån liten såg, någon hyvel och, och sådär. Och då föreställde jag mig att jag skulle med den här lilla sågen såga ner trädet där ute på tomten, den jättestora meterbreda eken. Mm. Sen skulle jag såga ut bräder mm. utav de här. Och sen skulle jag hyvla bräderna, skulle jag spika ihop det och göra ett vikingaskepp. Mm. Sån absurd tanke, men det är sådana tankar som faktiskt barn har mycket mer än vi tror. Alltså, jag ser ju idag i vårt samhälle att vi saknar väldigt mycket förmågan att fantisera i allmänhet. Därför att när, när vi lärt oss att fantisera då har vi också ett väldigt viktigt verktyg i våra händer för att lösa problem. Där många människor, de sitter när de har ett problem framför sig, framförallt lite mer komplicerade problem, och blir helt handlingsförlamade. Utan när man ska lösa ett problem då går man ut på google, eller går man ut och tittar i en bok eller någonting annat, eller frågar någon annan. Men folk har inte längre samma fantasi som de hade förut. Och det här är någonting som, det är aldrig för sent att skaffa sig den här kreativa fantasin eller få tillbaka den. Men det här är någonting som gör livet helt fantastiskt och gör det mycket mer ja, enklare att leva. Tänk er själv att man har ett problem framför sig. och så, Man har ingen aning om man ska lösa det. Och så bara, plötsligt så bara, men vänta jag skulle kunna göra så här. Så bara dyker lösningen upp på ett till synes från början olösligt problem. Det är kreativa fantasin och vi behöver det. Och även den syntetiska fantasin behöver vi också. Vi behöver fler människor som har förmågan att fantisera och tänka i mer lösningsorienterade termer och inte bara problemorienterade termer. Ja, det har ju utan tvekan blivit väldigt problemorienterat idag, samhället som det ser ut. Och för att bli framgångsrik inom något, då måste man jag har den här kreativa fantasin för att det är väl då du hämtar upp allt det positiva ur ditt undermedvetna och får idéer? Ja, inte, egentlig, inte riktigt så. för att Man kan säga så här att det den här boken går ut på, det är ju att vi ska fylla vårt undermedvetna med positiva känslor. Eller det, det, det undermedvetna ska domineras av positiva känslor. Därför att han menar ju på att mycket av hur livet blir är ett resultat om, om vi har fyllt det undermedvetna med positiva eller negativa känslor. Om positiva eller negativa känslor dominerar vårt undermedvetna. Tänk dig själv så här att, eh, tänk er att man, har, ja, ma man ser en hund. Eh, eller man plockar fram en bild inom sig på en hund. När den bilden kommer upp framför ögonen så här i ens huvud eller att man får den framför sig, hunden, så färgas hur man tolkar den här bilden utav ens undermedvetna. Säg att man tidigare i livet hade negativa erfarenheter utav hundar. Man har blivit biten av en hund kanske. Det kan handla om massor av saker, trauman av olika slag. Det kan vara Man har blivit utsatt för sexuella övergrepp, våld eller vad det nu må vara. Om man har de här negativa känslorna i det undermedvetna då tolkar man ju den här bilden på ett sätt som påverkas av det undermedvetna. Det kanske är så att den här hunden, den är jättesnäll. Men man tolkar den som en elak hund. Och det, är det han menar är att man ska fylla ens undermedvetna med så mycket positiva tankar eller positiva saker som möjligt. Därför att då kommer man uppfatta världen och det som sker runt omkring en som mer positivt. Och saker kommer också bli positivt. För att det som finns i det medvetna sinnet, det sinnet som vi, ja, där vi hämtar information ifrån hela tiden. Man kan säga att det är arbetsminnet på en dator. Mm. Det, det är inte det som är det viktiga, utan det är vad som finns i det undermedvetna. Och det är också därifrån den kreativa fantasin kommer. Jag är medveten om att det här kan låta lite krångligt och så, men det här är väldigt, väldigt viktiga begrepp som tyvärr väldigt få människor sätter sig in i. För man har så otroligt stor nytta av det i ens liv. Och, och, och man vill ja, få ett framgångsrikt och bra liv helt enkelt. Och man skulle kanske kunna säga att för att utveckla den här kreativa fantasin, finns det saker man kan då göra rent medvetet? där det kanske att styra sina tankar åt rätt håll då? Om man vill så att säga omforma sitt undermedvetna? Ja, det man kan göra det är att man kan ta bort så mycket negativa saker runt omkring en som det är möjligt. Har man exempelvis en vän som, som ja, får en då, kontinuerligt ja, drar energi ifrån en, eller människor överlag, eller slutar titta på negativa filmer. Titt, välj vad du tittar på. Ha vackra omgivningar runt omkring dig. Lyssna på vacker och inte destruktiv musik. Och så vidare. Och så vidare. Om du väljer eh, att ta bort och lägga till sånt som är positivt för dig. Ta bort sånt som är negativt, lägga till sånt som är positivt. Då kommer du fylla på det undermedvetna med positiva saker. Sen ska du komplettera det med självsuggestion. Det vill säga självintalning. Att du säger till dig själv. Jag är bra. Jag, jag kommer att klara av det här. Det gick bra idag. Och sen det tredje. det kanske var det du skulle ta upp. Att man, ska tänka, att man ska tänka rätt. Det vill säga att när det kommer tankar upp i huvudet. Som är negativa. Ta bort dem. Därför att du kan styra dina tankar. Det är egentligen det enda du kan göra. Det är att styra dina egna tankar. Jag säger inte att man gör det, men man kan lära sig att göra det. Ja, och jag har ju läst det där att just negativa tankar kan ha en otroligt destruktiv verkan på ditt undermedvetna. För olika undersökningar, jag vet inte vad de kommer fram till för siffra, men de säger att det tar fem till sex positiva tankar för att radera ut skadan som en enda negativ tanke gör. Så att det oss att tänka på att varje gång något negativt kommer upp, Tänk minst 5-6 positiva tankar efter det, för att, att gottgöra skadan som det gör. Det, det blir lätt en snöbollseffekt också. En negativ tanke den nästa negativ tanke, och nästa och nästa och nästa. Men det, det kan vi märka när man går upp på morgonen eller vaknar på fel sida. Och sen så är det som att alla de här negativa sakerna kommer sen på, en, på ett pärlband. Och man undrar, vad var det här? Vad var det med den här dagen som gjorde att allting bara gick dåligt från morgonen till, under hela dagen. Det är därför att det oftast, någonting negativt leder till något negativt därför att man ser situationen som negativ. Det vill säga man tolkar den negativt. Och, och det är väldigt väldigt viktigt att man lär sig att styra sina tankar. Ta exempelvis det här med meditation. Jag själv är ingen mästermeditator, men jag har provat på, eller hållit på med det från och till. Lite i alla fall. Och för mig första gången när jag satte mig ner och skulle meditera, då fick jag hjälp av Lennart Matikainen. Han gav mig lite instruktioner. Då var det jättesvårt för mig bara att stänga av huvudet från tankar och bara liksom inte tänka på någonting. Därför jag var så stressad uppe i varv så att det var som att det var omöjligt. Och, men allt eftersom tiden gick så blev jag bättre och bättre på det. Det vill säga förmågla, förmågan att kunna stänga av, det är egentligen samma förmåga som att kontrollera vad du ska släppa in i ditt sinne. Så meditation och um, um, det här med att kontrollera sina tankar, det är faktiskt två saker som har stora likheter. Och jag skulle, att kontrollera sig själv helt enkelt. Exakt, och jag skulle säga att <kör> anledningen till att många idag har så lite av den kreativa fantasin, det är att många omger sig med bakgrundsbrus, störande bakgrundsbrus hela tiden. Det är hörlurar i öronen, det är musik, det är, det är buller, det är, det är allt möjligt. Och eh, är du konstant störd av bakgrundsbrus så kan du aldrig få det här lugnet, den här ron, att eh, styra dina tankar rätt. Inte styra din inre dialog heller och därför tar det negativa, i det undermedvetna, över till sist. Du för förmår inte. Jag skulle säga att det är två saker som kanske sticker ut lite extra där och det är att eh, rädslor. Folk har väldigt mycket rädslor. För sig själva framförallt? Ja, det kan vara oro, tvivel, och rädslor, en form av rädslor. Men sen kan det vara rädsla för att bli gammal eller att dö, att bli sjuk eller att bli fattig. De rädslorna. Eh, och, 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 och alla de här rädslorna, om de finns i ditt undermedvetna, då hindrar det dig från att få fram den här kreativa fantasin. Eh, det är en sak. Men som sagt, man kan prata länge om det här och det här är faktiskt det, det mest, tycker jag, svårbegripliga ämnet. Eh, inte bara för mig själv, utan även att förklara för någon annan. Det är riktigt, riktigt svårt. Men jag, jag säger till er som lyssnar på det här och har gjort det så här långt, att sätter in i det här. Det är oerhört, oerhört viktigt. Och exakt, för att utan kreativ fantasi så kan du inte heller bli framgångsrik. Nej, det går inte. Det är helt omöjligt. Och därför kan man ju säga att många av de stora männen och namnen i historien, de har ju besuttit en väldigt hög grad av kreativ fantasi. Man kan säga så här, om du träffar på en människa så kommer du omedelbart märka om den människan har en hög energinivå eller en låg energinivå. Egentligen gillar inte jag begreppet hög och låg energinivå, men det det handlar om, det är nog om en person har mycket positiv energi, är väldigt positiv som människa, eller om en person är väldigt negativ som människa. Och eh, vissa pratar om frekvenser. Och ju högre energi du har, ju högre frekvens du har, ju högre positiv, positiva känslor du har inom dig och dela, liksom sprutar ut till andra, desto mer svåråtkomlig blir du för allt negativt som händer runt omkring dig. Det vet du ju själv. När man är riktigt glad och, och lycklig, då kan de komma på jobbet eller i omgivningen och säga någonting dåligt. Det, det, det rinner bara av en. Men när du mår dåligt och, och inte alls trivs med livet, då kan minsta lilla sak göra att du faller. Och du tycker det är jättejobbigt. Okay. Så det här är viktiga saker. Man kan ju säga att det kan ha lite med attraktionslagen att göra också. Att när du börjar tänka negativt, eller handla negativt, så drar det till dig mycket annat negativt som en kedjereaktion. Det nämnde jag ju nyss. Mm. Men det är ju så att många av de här stora vetenskapsmännen, författarna, uppfinnarna, de har ju alltid gått på långa promenader eller ofta genom historien. Och det är då de här idéerna, alltså genom den kreativa fantasin, bara har ploppat upp. Just under sina promenadstunder. Det är i alla fall vad jag har läst. Så kanske är, jag vet inte. Det, det är möjligt. Jag tror det var Aristoteles som sa att det bästa medicinen var en promenad. Eller om det var Hippokrates. Någon mm. av de grekiska filosoferna myntade det här redan för 3000 år sedan. Oj, ja det är ju länge sedan. Och eh, hur gör man då rent praktiskt? Där har vi kanske gått in på, man vill utveckla sin kreativa fantasi lite. Det är ju dels att styra sina tankar rätt. Sen är det väl att umgås med rätt personer också. Och att mm. eh, ta bort så många av de här stressmomenten i sitt liv som möjligt. Jag eh, tog upp det för en stund ja. sedan, hur man gör för att eh, få en bättre kreativ fantasi. Och jag kan ju repetera naturligtvis, det handlar om att eh, identifiera vilka rädslor man har inom sig och arbeta med att minska dem och få bort dem. Eh, helst få bort dem. Uh, så att inte de styren i livet. Många styrs av rädslor och det, handla, det hindrar din kreativa fantasi. Men det handlar som sagt var om att mata sitt undermedvetna med positiva uh, känslor. Uh, och det handlar om att styra sina tankar, tänka rätt. Uh, så att det, det, det kan man väl säga. Men egentligen så, är det, så tycker jag att man, det man ska börja med, det är egentligen att läsa den här boken. Uh, Thinking Grow Rich. Därför att han sätter ju det här i en kontext, han förklarar det här på ett mer djupgående sätt. Och förmodligen på ett enklare sätt också. Det vi gör nu, är att vi skrapar lite på ytan. Och att förklara ett sånt här avancerat begrepp, det är inte, det är inte görbart på en sån här kort tid. Men vi kanske förhoppningsvis väcker lite nyfikenhet för lyssnaren. Så att de köper den här boken och läser den här boken. Jag vet inte vad den kostar, men ett par hundra kronor. Och den går väl att köpa på de flesta bokförlag. I och med att den är så känd. Och den kommer verkligen att förändra ditt liv. Den är helt fantastisk. Den tar ju inte bara upp det här med den kreativa fantasin utan den tar upp vilka saker som är nödvändiga för att du ska få ett riktigt bra liv. För livet är inte enkelt. Livet är komplicerat. Man stöter hela tiden på hinder och svårigheter och det är tufft och det är jobbigt. Men med en sån här handbok, hur man blir framgångsrik och lyckas nå sina mål. Alltså, det, det, det är ju en fantastisk hjälp. Alltså, här är en man som la ner 30 år ja, av sitt liv i alla fall. Ja, på att skriva ja. boken. Sen har han på hela livet och höll kurser och föreläsningar i det här. Och det här är den mest kända boken, vad jag vet, i världshistorien. Den har ju sålt i över 100 miljoner exemplar. Ja. Det är klart man ska läsa den. Vissa böcker ska man läsa. Ja. Innan man lämnar det här jordelivet. Jag menar, en, en bok, en sån bok, de timmarna som man lägger ner på det där, det får man igen tusenfalt. Och den här boken, den har 85 år på nacken också. Och många skulle invända då med att ja, men det, det, det de hade då och gjorde då, det kan inte appliceras idag. Jo, alla principerna här, de 13, kan absolut appliceras idag. Även om tekniska utvecklingen har, har fortskridit. De är allmängiltiga. Ja, de är allmängiltiga. Och det kan ju vara intressant att se. Jag ser i princip inte en enda bok inom området personlig utveckling som inte på ett eller annat sätt kommer in på det Napoleon Hill tog upp 1932 kom väl boken ut va? Ja. 1937 tror jag. Var det 37? Strax innan krig. Men alltså, det är helt otroligt. Att den boken fortfarande är, det är som en bibel för alla som håller på med personlig utveckling. Ja, absolut. Man skulle kunna kalla det världens bästa självhjälpsbok. Utan tvekan. För när du stöter på något problem i livet, jag lovar att svaret finns här. Jag, jag vet inte vad författaren till den boken heter, men det är den här boken ”The Secret” som kom ut för några år sedan. Det, Rhonda Byrne. Ja, det är ju en kopia ja. av det han pratar om. Ja. Jag vill minnas att hon inte nämnde han i boken, eller så minns jag fel. Men Det är ju i princip en, ja, en kopia av det han pratar om. Inte kopia, men det är väldigt mycket som påminner. Precis, men med lite mer fokus då på kreativ fantasi i The Secret. Som sagt, skulle jag säga att det är i alla fall. Jag tycker att uh, i Thinking Grow Rich så det passar mig väldigt bra för den är lite vetenskaplig. Den är, det är inte massa flum. Mm. Medan uh, The Secret som jag också gillar, ja. men det är lite flum. Det är lite för amerikanskt för mig. Allting är så fantastiskt och det räcker med att du önskar dig någonting så kommer du få ja. det och allting kommer till dig. Och du kan önska. Ja. Lite åt det hållet. Jag, jag ska verkligen inte såga den boken för den, den har gjort stor nytta för världen och, och den är bra. Och sen, det är väldigt mycket hokus pokus och hemlighetsmakeri. Ja. Och visst, det är ett sätt att förpacka boken ja. som kanske gör den mer intressant. Ja. Men den där är lite mer ja, vetenskaplig. Ja, den bygger... Och det gillar jag i och med att jag är naturvetare. Ja, den bygger ju på lite anekdoter som faktiskt har skett på riktigt. Det där är inte bara myter eller sagor, utan de här sakerna har faktiskt hänt på riktigt och använder det som exempel för att illustrera alla de här grundprinciperna på ett eller annat sätt. Mm. Så att, det var lite om kreativ fantasi som var den femte grundprincipen. Och nästa gång vi spelar in ett sånt här avsnitt, då är det den sjätte i ordningen mm. som är organiserat planerande. Och det är ju den, det är överlägset längsta kapitlet i boken. Men det innehåller väldigt många bra punkter. Bland annat om ledarskap. Vad karaktäriserar en bra ledare? Mm. Och varför bra ledare har framtiden framför sig. Mm. Ja, det, det är ett mycket spännande och mycket betydligt enklare kapitel att ta, ta till sig. En sak som jag vill säga då till de som lyssnar här och som har tagits igenom så här långt. Investera tid i dig själv att utbilda dig själv. Att självutveckla dig själv, att växa som människa. Om du inte orkar det, då kommer du en dag vara död inombords. Och du kommer inte orka leva. Därför att man dör inte egentligen när man dör rent fysiskt. Utan man dör när hjärnan är uppe slutar att vara nyfiken på livet. När man bara blir en konsument. Och jag tycker att jag, kanske jag kan låta lite negativ men, jag tycker många människor inte, inte tar hand om sina liv. De bara tar det för givet. De sitter bara och konsumerar hela dagarna. De, de har blivit sådana livsnjutare som bara konsumerar. Man kan väl njuta av livet och skapa också. Måla, läsa, bygga, fixa. Och inte bara sitta och, och spela tv-spel och surfa på nätet. Och vi har blivit alldeles för mycket konsumenter istället för producenter. Vi är har, vi har alldeles för lite doers och görare. det. Och det vill jag säga till er som lyssnar på det här. Det här är ett mycket, mycket viktigt steg för din personliga utveckling. Och köp boken, börja studera, det kommer förändra ditt liv totalt. Till sist vill jag, skulle jag bara vilja säga följande, på tal om det Tobbe sa, att ingenting som är eftersträvansvärt och väldigt önskvärt här i livet, det kommer du inte att uppnå utan en uppoffring av något slag. Så att du kan inte konsumera dig till dina drömmål, det du verkligen vill uppnå i livet, utan det kräver lite av dig själv. Och ta första steget redan idag med att åtminstone skriva upp dina mål och börja konsumera mindre och börja leva mer, producera mer. Ja, väldigt bra sagt. Men stort tack ska alla ni ha som kollade och lyssnade ända fram till slutet. Vi ses om en vecka eller två igen. Tack så mycket.